Det är ganska enkelt att göra självrättande test för Canvas. Jag börjar med att klicka på ett plus i den modulen där jag vill ha testet och väljer att jag vill lägga till ett quiz. Och i det här fallet är det ett nytt quiz och så skriver jag vad det ska heta. Och sen väljer jag lägg till objektet. Därefter är det dags att göra själva inställningarna för quizet. Jag klickar på rubriken för att komma åt knappen redigera. Och här har jag två flikar. En flik detaljer för inställningarna av quizet och en flik frågor för att lägga till frågorna. Och jag tar och börjar med detaljerna. Rubriken har jag ju redan skrivit. Den skriver jag när jag lägger till i modulerna. Och här kan jag lägga in lite instruktioner eller vara något uppmuntrande till mina studenter. Jag tror jag tar och väljer att lägga till en bild från flickor. Direkt här under kommer en ganska viktig inställning. Här kan jag välja om det ska vara ett betygsatt quiz eller ett övningsquiz. Och den stora skillnaden på de här är att om jag väljer att det ska vara ett betygsatt quiz så kommer studentens poäng att finnas med i listningen över studentens resultat. Men om jag väljer att det ska vara ett övningsquiz så är det framförallt studenten själv som ser sitt resultat. Och det är alltså tänkt för tester där studenten ska testa sig själv för att se hur det går. I det här fallet väljer jag att det ska vara ett betygsatt quiz. Sen kan jag göra lite olika inställningar för hur det ska funka. Den här blandra svaren tycker jag är rätt så bra, för den kommer att göra att på de frågor där jag har flera svarsalternativ så kommer de svarsalternativen att blandas runt lite grann. På tidsgräns kan jag ställa in en tidsgräns för hur länge man får lov att hålla på med testet. Och det som är viktigt att veta här det är att om jag väljer en tidsgräns så går det faktiskt också att göra undantag från den tidsgränsen ifall jag har vissa studenter som har rätt till förlängd skrivtid. Jag kommer inte att visa det så jag hoppar över den. Och sen kan jag välja om jag vill tillåta flera försök och det kan ju framförallt vara väldigt bra ifall det är så att det är ett övningsquiz där studenterna ska få göra det flera gånger för att träna sig själv. Jag bryr mig inte om att baka i den så jag tar bort det igen. Sen väljer jag om jag vill att studenterna ska få lov att se sina svar efter att de har svarat. Och jag väljer om de ska få lov att se vilka svar som var rätt. Och här nere kan jag också välja om studenterna bara ska få se en fråga i taget. Det är inte så användbart på självrättande test men det är väldigt användbart på en hemtenta. Jag kan ställa in att man behöver ett lösenord för att göra quizet men det bryr jag mig inte om. Och slutligen så ställer jag in om det ska finnas något speciellt datum när det här quizet som senast ska vara gjort. Till exempel den 31 mars. Och om jag inte bryr mig om att fylla i någon tid så kommer det att bli vid midnatt. Jag kan också ställa in ifall man inte ska få lov att göra det förrän vid något visst datum. Och i så fall kommer det inte att gå att öppna frågorna förrän vid den tid som jag har definierat. Och jag kan ställa in att det inte ska vara möjligt att göra det efter den här tiden. Och den är ju rätt bra att lägga till också. Så de här två rutorna ska alltså läsas som att det här är den signal som studenterna kommer att få när de bör ha gjort det. Och det här är den inställning som faktiskt spärras så att man inte kan göra det senare än så. Sen rekommenderas det i Canvas-materialet att man sparar när man har gjort de här inställningarna. För att ingenting ska gå förlorat när man sen går vidare till nästa flik. Så jag gör det. Jag sparar. Och sen klickar jag direkt på redigera igen. Nu vet jag ju att jag är klar med detaljerna så jag går in på frågorna. Och här klickar jag helt enkelt på en ny fråga för att lägga till en fråga. Det finns många olika frågetyper och jag ska ta och visa två av dem. Och den första jag tänker visa är den här som heter flera svarsalternativ. Som alltså är en flervalsfråga. Den funkar så att jag ska lägga in frågan i den här rutan. Och sen lägger jag in de olika svarsalternativen i rutorna under och markerar vad som är rätt. Så, här har jag skrivit in min fråga och här har jag lagt in några olika svarsalternativ. Det är ju cappuccino som är det rätta svaret så jag klickar på den gröna filen för att markera att det är det som är rätt. Jag har en tom ruta kvar här så den tar jag och plockar bort med den lilla papperskorgen. Och skulle jag behöva fler alternativ så lägger jag till dem här.
Det finns också små röda och gröna rutor här och de kan jag använda ifall jag vill lägga in en respons till de studenter som har valt det här svaret. Jag klickar på uppdatera fråga för nu är den här frågan färdig. Och så lägger jag till en ny fråga. Och nu tänkte jag att jag ska visa det som heter Fyll i det som saknas. Vilket är ett ganska konstigt namn. För vad det här är, det är helt enkelt en fråga där studenten ska skriva någonting. Och där jag kan definiera vad som är rätt att skriva i den rutan. Så jag lägger in min fråga. Och under frågan definierar jag vilka svar som jag accepterar. Och återigen, om det finns för många alternativ så plockar jag bort med papperskorgen. Om det finns för få alternativ så kan jag lägga till flera. Och så klickar jag på uppdatera fråga. Och nu är det här lilla testet klart och jag väljer att spara och publicera det. När jag är färdig med det så kan jag välja förhandsvisa för att se hur det kommer att se ut för mina studenter. Så här kommer det att se ut. Jag kan också välja att se quizet som en nästan helt äkta student om jag går till min kurs hemsida och väljer studentvy. Då gör jag quizet som en student som automatiskt får namnet studenttest tror jag. Så här ser det ut för en riktig student. När jag är nöjd kan jag lämna studentvyn. Jag skulle också om jag vill kunna välja att återställa studenten och då raderas det jag har gjort och jag skulle kunna testa studentvy en gång till. Och då blir det som om jag vore en ny student. Men jag tar och lämnar studentvyn. Oavsett om det var ett betygssatt eller ett övningsquiz så är den här länken quizstatistik tillgänglig. Och den är väldigt smidig för mig för att få se ungefär hur det har gått för mina studenter på ett quiz. Så då ser jag ju direkt vilken eller vilka frågor som studenterna har klarat bra och som de har klarat sämre. Och då vet jag vad det är vi behöver jobba med mera i kursen. I och med att detta var ett betygssatt quiz så kommer jag även att hitta alla studenters resultat i en lista, i listan över bedömningar. Och här ser jag för detta quizet exakt hur många poäng varje student har fått. Om jag skulle vilja så kan jag välja på den lilla neråtpilen här att gå in i det som heter Speed Grader. Och då kommer jag att få upp en student i taget och kan se exakt vad varje student har svarat på de olika frågorna. Och här är det faktiskt så att om jag skulle vilja godkänna den här felstavningen så kan jag i Speed Graden skriva in ett poäng. Och jag kan också om jag vill skriva en kommentar till varför jag ändrar bedömningen av frågan. Och sen kan jag helt enkelt uppdatera studentens poäng. Och för att komma tillbaka till kursen så klickar jag här på betygsboken. Så är jag tillbaka i kursen.